Skjut 2.45 på en bussresa är förhållandet mellan antalet vuxna och barn 5 och 3. Hur många procent av resenärer är barn? Okej, okay. Så har vi 5 och 3, det betyder 8 delar egentligen. Så ska vi titta på A. Så 5 och 3 betyder att ni har 8 delar egentligen. Så har vi, tar vi barn först då. Förhållande med antalet vuxna och barn. 3 av 8 egentligen. Så har vi 37,5, 0,375. Jag hoppas att det är det. Därför att 12,5 är det en åttondel ju. Det är på grund av det. 3 dividerat med 8. Så, precis. Och då är det 37,5%. Andelen barn då. Ska vi titta på B. Hur många vuxna resenärer kan det vara på resan? Ja. Ska vi tänka att vuxna, om barn är 3 åttondelar, det måste vara att vuxna är 5 åttondelar. Så det beror på, det kan vara 5 stycken. När det är 8 stycken, om det är 8 som åker, då är det 5 vuxna. Alltså 5 vuxna. Men om det är 16, så förlänger vi det. 16 stycken, och då är det 10 vuxna. Om det är, vad blir det nu då? 8, 16. 24 till exempel. Om det är 24 som åker, så blir det, förlänger vi med 3, så är det 15 stycken. Och fortsätter vi. Det beror på hur stor grupp är det. Om det är 32 som åker, så har vi 20. Vuxna, vi säger att vi stannar till en hel buss då. Om det är 40 som åker, ja det är en hel buss säger vi. Då är det 25 vuxna. Så det beror på två bussar, så det blir, bussar så blir det 50 stycken. Om man ser så. Alltså 80 personer som åker. Så det är olika, det beror på.